dig nu. Du ser en man på en segelbåt där borta. Var? Oj, fan, jag fick en bit. Oj. Vad hände? Jag fick en fluga i munnen. Vad hände? Jag svalde en fluga. Jag svalde en skit igen. Vad snälla ni har varit som har hjälpt oss idag. Han är makalös. Han har ätit flugor genom hela Sverige. Nej, fan! Du är fan, det är sant.